När jag var alldeles ny på gymnasiet i Kristinehamn där jag växte upp, då skulle det vara en fest. Det var tradition. Festen kallades för insparken. Och i de kretsarna som jag umgicks då hörde det till att man skulle festa ordentligt och dricka mycket alkohol. Annars hade det inte varit på riktigt liksom. Så jag gjorde det. Drack mycket. Så mycket så att det blev fel. Så mycket så att jag inte ens kommer ihåg vad som hände. Och när jag dagen efter satt vid frukosten med mamma och hon frågade hur jag hade haft det, så tyckte jag att jag inte behövde berätta för henne att jag inte kom ihåg. Så jag sa att jo, men det var bra. Och då kom nästa fråga. Du vet den där frågan som man på förhand känner att här är det något som jag inte vill få höra. Så frågade hon: Stefan, kommer du ihåg att polisen skjutsade hem dig? Och det gjorde jag inte. Och jag insåg att det hade gått riktigt fel. Jag förstod att jag hade gjort bort mig och insåg att jag hade svikit mina föräldrars förtroende och brustit i ansvar för mitt eget liv. Så när helgen kom därefter och jag frågade pappa: du, när ska jag vara hemma? Så förväntade jag mig att han skulle säga: du får inte gå ut alls, eller du får komma hem väldigt tidigt. Istället så förvånade pappa mig. Jag kommer fortfarande ihåg känslan nästan som i kroppen när han säger: Stefan, det går fel för oss alla i livet. Men jag vill ge dig en ny chans. Jag tror på dig. Jag tror att du har omdöme och att du kan ta ansvar. Bara du får ett nytt tillfälle. Tänk om det är så att Gud är sån också. Att han också vill ge oss en ny chans när det har gått fel. Istället för att döma oss så vill han resa oss upp.